Ja, Södra jobbar med att utveckla föryngringstekniken av framförallt tre stora utmaningar som vi ser. Det ena är ju då att vi inte är nöjda med den överlevnad vi har idag med dagens markberedning och plantering. Vi tror att vi kan göra bättre och vi behöver göra bättre också. Idag bygger vi in så mycket kunskap och fantastisk genetik i plantan. Och den vill vi verkligen ska överleva och bilda det nya beståndet. Så det är det ena. Sen är dagens markberedning. Den är inte särskilt precis. Den påverkar väldigt mycket mark. Och det gör den utan att egentligen vi skulle behöva göra det. Sen har vi också idag en utmaning när det gäller att attrahera människor att komma hit och plantera. Den största vinsten med en lyckad föryngring, den finns ju faktiskt hos skogsägaren, alltså Södras medlemmar. För när man kan få igång en ny föryngring så har man ju lagt grunden för de närmsta 60, 70, 100 åren framåt. I Brasat har vi bland annat utvecklat en ny markberedningsteknik som gör att vi vänder upp och ner på en torva så att mineraljorden kommer upp och den hamnar i nivå med marken runt omkring. Så det ser snyggt ut, men plantan får en riktigt bra växtplats. Södra har engagerat ett gäng experter. Vi har jobbat tätt tillsammans och löst många av de problemen som är kopplade till föryngringsteknik. På relativt kort tid så har vi gått från konceptidéer till att visa i fält vad som är möjligt. Det är inte en färdig konsumentprodukt, men det här visar att det kommer att gå. Det finns många saker som jag skulle vilja lyfta som positivt med Brasat som projekt. Ett är ju samarbetet som vi har haft i gruppen med många kunskaper som har blandats till att bli någonting större. Sen har vi kommunikationen som har varit väldigt bra i gruppen. Vi har haft en öppen kultur där återkoppling och konstruktiv dialog har varit central och fått ta utrymme. Jag har utvecklat markberednings- och planteringsaggregatet. Jag har programmerat markberedning- och planteringsaggregatet. Jag har jobbat med navigeringen av fordonet så att veta hur vi ska följa den planerade rutten samtidigt som vi måste ta lokala avvikelser för att undvika hinder. Jag har framförallt jobbat med planteringspunktsväljaren. Så jag har jobbat med lite bilddata och computer vision för att hitta så bra planteringspunkter som möjligt för roboten. Jag har jobbat med att prioritera och välja det som är viktigt för Södra. Jag har varit med från starten där vi har satt upp målen. Men vi har lyckats få fram en maskin och det är hårt slit längs vägen och där har vi hjälpt till att prioritera. Jag har varit med och utvecklat maskinens sensorik, intelligens och styrsystem. Ljuset har vi jobbat mycket med för att få, det är ju maskinens på ett sätt primära kommunikationssätt till människan för att berätta vad den gör och vad den tänker. Och där har vi försökt hitta ett enkelt språk som är antingen förhoppningsvis intuitivt från början men om inte annat väldigt enkelt att lära sig. Och kombinerat det med ljudsignaler som av kuriosa är alla inspelade på marimba. Det är ett slagverk eller slaginstrument i trä. Så det är ett träbaserat språk som vi har valt för maskinen. I Brasat har jag arbetat med planering av den här maskinens färdväg. När man ska plantera på ett hygge så är det inte helt lätt att ta sig fram. Man behöver ha en grov plan för hur maskinen ska köra. Och den har vi skapat i ett verktyg som vi kallar för planeringsappen. Jag är väldigt nöjd med att vi har fått ihop helheten med planeringsappen, själva maskinen, planteringen. Hur allting ser ut och upplevs, det gör väldigt mycket för allas självkänsla i sin tarpsen. Jag tycker det är väldigt spännande att ett stort företag som Södra vågar ge sig in i en helt ny värld. Att man ser att för att kunna överleva i framtiden med ett bra och långsiktigt skogsbruk så måste man satsa på ny teknik. Jag har bidragit med basmaskinen där Brasat 1 är byggt på och gjort anpassningar så det stämmer överens. Jag har jobbat med robotprogrammering och att man ska plocka och lämna plantorna till plantröret. Det jag är mest nöjd med är att vi har lyckats plocka plantor från kartongen, vilket
man trodde var omöjligt. Ja, men jag tror absolut att bra satt kan påverka skogsindustrin. Dels bara den här framtidssidan att en skogsägarförening vågar satsa pengar på ny teknik, på att lösa problem som man inte har löst förut och faktiskt försöka ta fram en planteringsmaskin som funkar på mindre hyggen i södra Sverige. Det är en stor och jättespännande utmaning och det är jätteroligt att Södra har drivit och kört det här projektet. Riktigt kul att se hur maskinen kunde skapa en bra planteringspunkt, en invers markberedning där alla förutsättningar som plantan behöver finns samlade. Det är skydd mot snytbagge, det är lagom temperatur, vattentillgång, varken upphöjd eller nedsänkt punkt, men ändå bra plats att börja växa på för plantorna. Det var riktigt roligt att se. Södra har tagit sig an en jättetuff utmaning och en jätteviktig utmaning. Och man har gjort det på ett väldigt spännande sätt och skapat en projektgrupp med många olika kompetenser som egentligen kommer utifrån skogen och går in i skogen på kort tid, på 3 år, blivit de riktiga experterna på det här området. Jag upplever att man har jobbat oerhört kompetent tillsammans, löst väldigt svåra utmaningar och levererat något mycket, mycket spännande.